Jag är Kristoffer. Jag är Henrik. Detta är Kjellberg Sverige. Du kanske tror att välja en billigare trailer i slutändan blir bättre. Brukar oftast bli tvärtom. En billig trailer brukar visa sig vara dyrare det långa loppet. Reparationer, haverier, stillestånd. Dina kunder förväntar sig det bästa, så varför kompromissa? Om du letar efter utrustning som är pålitlig och hållbar över en längre period och som även stärker ditt varumärkes image, bör du överväga en Kjellberg-trailer. Kjellberg har tillverkat trailer för Europa i över 30 år och levererar till Storbritannien, Danmark, Norge, Sverige och Finland. Vår produktportfölj spänner över många sektorer och inkluderar bland annat tippvagnar, flaktrailers, skåptrailers, jumbotrailers, maskintrailers, gardintrailers med mera. Under den här tiden har vi blivit otroligt kunniga om inte bara de produkter vi levererar utan också hur de passar in i din bransch och din verksamhet. Vi har fortsatt att investera i vår personal och våra anläggningar för att kunna fortsätta att leverera marknadsledande produkter med branschledande service. Med avancerad CNC-produktionsteknik som laserskärning och robotsvetsning samt rostskyddande lackeringsprocesser säkerställer vi kvalitetskontroll från början till slut. Det är den här kapaciteten som gör att vi kan investera i utrustning. Vi säljer inte bara trailers och släp med bra kvalitet utan vi levererar dem när du behöver dem. Vi har en stor pipeline av hela vår portfölj, så när du får ditt kontrakt och behöver någonting nytt snabbt eller behöver bli av med den gamla trailern som står och kostar pengar, så finns vi här för att hjälpa dig. Låter detta som något som skulle passa er, så finns vi lokaliserade i Helsingborg där vi har vår egen uppställningsplats med vårt eget lager, fullt med produkter. Ni är alltid välkomna på en kopp kaffe eller bara snacka lite branschen. Detta är Team Sverige. Välkomna till Kjellberg!